Målgruppen för det här rummet är ju sagobarnen. Vi har sagostunder varje vecka. Men det här kommer ju användas varje gång vi har samlingar och kanske lite information för barn i lagomgrupper. Ursprungsidén det var ju att det här skulle vara en slottssal. Att det skulle se ut lite grann som en Harry Potter-miljö eller en Narnia-miljö. Men huvudmålgruppen för det här rummet är ju trots allt barn mellan 3 till 9 år. Så att det faktiskt skulle göras lite barnsligare. Det skulle göras lite mer folksageaktigt än vad huvudtanken var från början. Och så blev det verkligen. De dök ner i sagorna och hämtade mängder med idéer som de då har applicerat i det här rummet. Jag har ju arbetat tillsammans med Ville, min son, som har fått stå på stege och måla i taket och göra sånt där som är lite mer ansträngande. Men det var fantastiskt kul jobb och är det ju att göra någonting för barn. Och jag tycker att det är så fint initiativ att göra ett sånt här sagornas rum för barns läsintresse. Så att, och att det görs i biblioteket, det tycker jag är jättefint att det kan bli en samlingsplats. De har lagt ner ett otroligt arbete på alla de här detaljerna. Och de har hämtat hjälp och inspiration från flera olika konstarter och från flera olika kollegor. Och vi tycker också att det är extra roligt att Sven Nordqvist har varit med och hjälpt till att utforma det här rummet. Han har gjort ett diorama här som är helt fantastiskt och hans små figurer sätter en sån här karaktäristisk klang i det här rummet. Ja, jag har ju inte jobbat så mycket med det här projektet egentligen, utan det är Leif som har gjort detta. Och sen så bad han mig att göra några mindre saker. Så jag har gjort ett litet tittskåp här med en råtta i. Och några små figurer som sitter på väggarna. Ja, det blir väldigt fint det här rummet tycker jag. Det är, och den här falska brasan som lyser här, den ser verkligen riktig ut. Ja, jag tycker det blir jättefint. Det är roligt att se att de gör så här mycket för barnen, för att barnen ska tycka om att läsa. Och vänja sig vid att böcker är någonting som man kan ha glädje av.